Mehdi Sayed har suttit i 6 år på Sveriges säkraste fängelseanstalter efter att han legat bakom 2 bilbomber som exploderade i Göteborg 2006. Enligt polisen tillhör han Bandidos absoluta toppskikt i Europa. Exklusivt för Expressen GT berättar han nu om våldet, fängelsestraffen och debutromanen som han påbörjade under sin tid i Kumlabunken. Jag skrev boken under tiden jag satt mellan 2008 tills jag kom ut 2014 och ett år efter det också då, på utsidan då. Boken handlar om hur jag växte upp. Hur min familj, hur vi levde i Iran, hur vi levde i Sverige, hur vi lever nu. Och jag försökte berätta i romanform så mycket som det gick om mitt liv. Boken innehåller flera våldsamma scener ibland där du deltar själv i dem. Hur ser du på just den aspekten att polisen skulle kunna få upp ögonen för situationer eller händelser som de tidigare inte har känt till? Det är en roman liksom. Så att jag har skrivit en romanform och så försökte hålla den så nära verkligheten som det går. Mer kan inte jag säga. Polisens uppfattning är att Mehdi Sayed fungerar som Sargento de Armas, ansvarig för säkerhet och vapen för Bandidos i hela Europa. Han har dömts till fängelse 6 gånger sedan han kom till Sverige från Iran 1989. Senast 2009 dömde hovrätten honom till 7 års fängelse för de 2 bilbomber som exploderade i Göteborg 2006. Den ena riktades mot en taxichaufför som vittnat mot Mehdi och den andra mot en vaktchef på en avenykrog som hamnat i onåd med Bandidos. Båda måltavlorna överlevde attacken. Just den händelse som föranledde ditt senaste fängelsestraff, den finns inte med i boken. Vad kan du berätta om den? Det är bok nummer 2 då. Då går jag in på det. Du har flera domar mot dig som rör just våldsbrott, bland annat människorov och då anstiftan till grov misshandel. Hur ser du på de människorna som du har skadat? Skadad och skadad. Jag har aldrig gett mig på en oskyldig människa. Så mycket kan jag säga. Kan du berätta lite om den moralen? Alltså hur du ser på vad som är en oskyldig människa och var gränsen går? Jag försökte förklara det i boken. Så att vad är det som leder till att det blir våld? Så att folk får har sin egen uppfattning. Varför vissa personer tar till våld till slutet. På frågan om hur han ser på framtiden och risken att åka i fängelse igen med tanke på att han nu har en son svarar han att han tänker en extra gång på vad han gör nu för tiden och att han försöker att undvika vissa saker. Men samtidigt att han har principer han inte tänker bryta. Jag är fortfarande Mehdi. Jag ska fylla 42 och har inte ändrat mig hittills och jag kommer inte att ändra mig nu, säger han. Vad kan du säga till de som inte alls förstår att våld kan vara en lösning? De som kanske tar del av det här tv-inslaget och tänker att hur går det till liksom, och inte alls förstår det? Jag har ingen faktiskt svar på det. Det är deras egen uppfattning, så att, det får jag väl respektera.